1270 scrive the trick for train and strange Sida. Okay, so we color then her for X do we discover on do so when we say at B upay till 2 elikame also hypotenusan and let Pythagoras sets do so you can better Pythagoras sets her there for the right wing liga triangular so hypotenusan ikodrat elikame katheternas kwadraten summa. So, do har yog, om vi subtraher båda led med a upphöjt till 2. Så har yog x upphöjt till 2 är lika med b upphöjt till 2 minus a upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda led, roten ur där, är lite trång. Så har yog x är lika med roten ur b upphöjt till 2 minus a upphöjt till 2. Tar på blå kanske för den här. Och vi kallar den här för x också. Det är hypotenusan, så hypotenusan i kvadrat är lika med kateternas kvadratens summa. Så. Så har vi 2a upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med. A upphöjt till 2 blir a. Multiplicerar med roten ur av 2. Det är jätteviktigt att kunna den här senare i matte 4 om du tänker att läsa matte 4. Okej, om vi kallar den här till x också. Så vi har hypotenusan. 2a i kvadrat är lika med a i kvadrat adderad med x i kvadrat. Så har vi 4a i kvadrat är lika med a i kvadrat plus x i kvadrat. Om vi subtraherar båda led med a upphöjt till 2. Så får vi 3a upphöjt till 2. Är lika med x upphöjt till 2. Så har vi roten ur till båda. A upphöjt till 2 blir a. Och vi ser med roten ur 3. Är lika med x upphöjt till 2.